välkomna till Elsa på Härgård. Där vi tänker göra en paranormal utövning. Egentligen började med att vi skulle ha en liten mysig weekend och oss lite egen tid. Men det får vi sätta vis också. Ja, det får vi. Men det landade i att vi fick efter lite diskussioner tillgång till den stängda delen av Härgården så vi kunde få göra en paranormal utövning. Mm, ett par rum här i alla fall. Ja, ett par rum. Så det är ju det här rummet här borta. Där det finns både en kristallkrona, lite blandade möbler. Mm. Även ett trebent bord, eller är det fyrbent? Trebent. Så det är kanske lite trollbord i den. Så lite. Det är lite stort kanske. Ja, så. Ja det är stort och tufft. Men inte så att vi ska göra ett trollbord, men så vi helt enkelt bara gör en vanlig paranormal utredning. Yeah. Ja. Vi har med oss de prylar vi har just nu, det är mer på gång. Vi har beställt upp så vi kommer få hem en Kinect. Och har två kameror på gång, eller vi har två kameror men vi har inte stativ där än, men det är på gång. Och lite annat praktiskt som är bra att ha. För när det gäller övervakning. Mm. Så vi tänkte vi kör väl igång med en ny utredning med oss på Swedish Paranormal Team. Och vi hoppas att ni får glädje av det. Jättekul att ni följer oss och hjälp oss gärna att växa på YouTube så vi kan börja köra lite live också. Och Facebook och Instagram. Ja. Men vi drar väl igång med en undersökning av det här spännande stället. Jag heter Pierre. Jag heter Camilla. Så kör vi. Mm. Jo. Då är det dags att göra lite EMF-svep, se om det är någonting. Ta lite här om det är något vid pianot. Se om det är någon här i soffan. Är det någon här överhuvudtaget så visa gärna här mattorna. Det är verkligen, så jag går med i handen. Vi sitter med den här. Jag visar plocken med blomman här, det verkar som. Ingen här. Se om det är någon här med den här dörren. Gärna till mig om det är någon här. Visa. Och ingen här i soffan heller. Och ingen vid bordet. Men någon berättar bordet. Och vad har du sagt till mig? Vad sa du? Det var någon som sagt till mig. Sagt det till dig, Anna. Ja. Kändes som att nog satt till mig. Men det var nog inget helt naturligt. En annan vid fönstret. Går vi in till nästa rum. Se om det är någon här. Och vi ska ju låsa igång. Och PMB, du ser. Nu är det. Ingen som vill ge sig till känna.
Det är ingen som vill plocka böcker heller i bokhyllan. Är det någon som är här vid bordet? Hur är det? Jag rinner den här soffan. Är det någon här så kom till mig. Det verkar inte som att de vill visa sig genom att vara på denna IMF-möte. Vi får se om det är någonting mer under natten sen. Så, nu har vi förberett den paranormala utredningen och vi har ställt en periskop på det lilla soffbordet där. Nelly sitter i soffan och kommer förhoppningsvis i utlag om någon liten barnenergi och vill leka med den eller någon annan tar i den. Vi har ställt två olika typer av IMF-mätare så får vi se om de reagerar likadant. Vi har en extra IR-lampa på det lilla bordet. På golvet står en REM-pod. Här borta så har vi en kamera. En fullspektrum kamera med en extra IR-lampa. Som ska sedan ställas så att den fångar upp mer åt det hållet. Vi har en övervakning här som är IR-lampa på och nattseende. Och vi har en PNB. Det var ett nytt ljud. Det är REM-podden va? Det var lite spännande. Tack så mycket. Bara sluta när man tackar, det är spännande. PNB, Paranormal Music Box, har vi där på golvet. När någon passerar ger den utslag. Och här har vi en pyramid mitt i gången. Dessutom har de som har fixat det här åt oss har ett... den här delen av herrgården är ingen i. Men de har miljötänk, vilket gör att om någon skulle röra sig där inne så tänds lamporna taket automatiskt. Så ser det ut. Så tänds det där så är det någon som rör sig fast ingen som är i den änden av härgården. Så ser vår övervakning ut. Så kör vi på den. Så får vi se vad kvällen har igen. Thank you.
flytta bort den här biten. Fontänen slutar i alla fall. Ja. Den är på nu. Jag känner att det är kallare i rummet, känner du? Jag har med mig lite. Med ett vägbrott, det var tydligen på den podden. Så, om det är en entitet med oss, kan du sluta med den podden och göra något annat istället så du märker att du byter. Att vi får night mode på den nya kameran. Fortfarande faktiskt. Just det, det var. Ja, har du stängt av? Okej. Här är du taket igen då. Ja, vi ska sitta. Sitta vadå? Det blir mycket mer om det blir någon som går där. Mm.
Hej. Magen. Talar du på min mage? Vad heter du? Jag heter Pierre. Jag heter Camilla. Vad heter du? Kan du berätta vad du heter? Och hjälpte det här mot slutet, kanske det så du menar. Om du menar att du har varit på sjukhemmet när det var här och det var mycket flickor hos dem på slutet, kan du ta på REM-podden då? För evigt. Jag rekommenderar snabbt tryck bara så du vet att du är här. Men det är jag som är på bordet. Ja, den funkar också. 360. Om den är lättare för dig. Vi kommer fram och pratar via Ghostradion. Det var jättekul. Tack för att du var med. Tack. Jag känner att jag tar skit. Men kan det börja? Det är dåligt. Jag vet inte, men jag får en känsla att det är energi som springer. Känner jag att det är lite svårare, utan det är lite svårare. Växlar mycket. Är det någon som har något att berätta som kommer hit? Jag vet inte någon här. Ja, nu kommer jag. Tack. Är du en vän? Vad heter du? Hej. Jag heter Pierre. Vad heter du? Kan du
berätta vad du heter.
Nej. Kommer ingen. Vad länge sedan jag var med att ingen kommer fram knappt och de få som kommer pratar inte. Mm. Det säger en stav då. Vi får väl avsluta glossarisessionen och så får vi se sen. Det var den sektionen. Nu får vi kolla om vi ska köra på min Östersjö. Yeah.